Programmet presenteras av ATG. Hej och välkomna ska ni vara till äntligen Elitloppet. Ja, med 3,5 vecka kvar till det stora slaget på Solvalla så drar vi igång nedräkningen här på travronden där vi kommer att diskutera allting egentligen som händer kring årets Elitlopp. Ja, tillsammans med Daniel Jesus Karlsson och Josefin Johansson så ska vi ta oss igenom det här programmet. Och jag börjar med dig Jesus. Don Fanucci Zet, den senaste hästen att bli klar för Elitloppet. Vad säger du om det? Nej, men jag tycker att det är en självklarhet egentligen. Han vann ju Elitloppet för 2 år sedan, var stor favorit i finalen i fjol, galopperade visserligen då, var fin i årsdebuten och nej, men det är ju en given häst med Elitloppet, så är det. Är Vernissage Griff given, Jossan? Jag skulle säga som en sen inbjudan. Jag skulle säga att om jag skulle ge Malmlott en råd så skulle jag vänta och se om det skulle vara något lite hetare kanske. Men det är klart, efter den prestationen. Ja. Precis, han vann från utvändigt ledaren Lotterian in i Apel. På lördag är det Paralympiatravet. Vi har ju en väldigt stor snackhäst där i form av San Motör. Men finns det några andra heta i Paralympiatravet? Ja, alltså Mr. Hercules kommer med seger. Spännande. Jag tycker det finns flera spännande kort och att den, alltså, skulle inte San Motör vinna så är den andra liksom, vinnaren ett, stärk sina aktier inför Elitloppet. Ja, men Mr. Hercules är aktuell, absolut. Sen tycker väl jag i övrigt kanske kan vara Jimmy Ferrobeer kan vara den mest intressanta ur den aspekten att han är ganska osynad. Ja, det är väl de två jag skulle säga i så fall. Intressant lopp i vilket fall. Verkligen. Ja, intressanta punkter har vi också i det här programmet. Till exempel kommer vi att debattera lite grann. Vad har Elitloppet för status idag? Vi har ju naturligtvis kollat också med Elitloppsgeneralen Anders Malmrot. Det är så att Fredrik Lindman från Travrondens spel är här och kommer att prata förtidsodds inför Elitloppet. De är ju hetare än någonsin. Och det är dessutom så att vi har en barometer där vi får panelens tankar om vilka som ska ha de nästa biljetterna in till Elitloppet 2023. Med det så kör vi igång. Elitloppet har körts i över 70 år. Genom åren har det varit en prestigefylld match där de bästa från båda sidor Atlanten gjort upp om evig ära. I år saknas deltagare från USA. Prix d'Amérique-vinnaren Hooker Berry är inte här och inte heller den svenska stjärnan Calgary Games. Utan dem inget riktigt elitlopp, hävdar vissa. Är det så? Har vi för höga förväntningar på elitloppet? Ja, har vi för höga förväntningar på elitloppet, Jossan? Ja, nej, alltså, jag tycker inte det. Det ska ju vara det bästa, tänker jag. Alltså någonstans. Man vill ju ha de här duellerna. Liksom. Så, nej, jag tycker man ska ha höga förväntningar. Men det är klart att det är en svår uppgift att få hit de bästa. Det är också det som är det pirret med det. Ja, men så är det ju. Hade du velat ha Anders Malmots jobb? Både ja och nej. I det här året så skulle jag kunna tänka mig det. Jag tycker att det är ganska bra intresse från framförallt Frankrike då. Och givetvis även Sverige och så vidare. Så att i år skulle jag kunna tänka mig det. Men vissa år så, nej, då är jag inte så avundsjuk. Så man höjde ju prissumman i fjol, det är 5 miljoner till vinnaren och sådär. Men har Elitloppet den status det har haft? Eller är det vi som är lite nostalgiska som tänker att oj, det var nog bättre förr och så vidare? Jag tror att det lätt kan bli så att man kanske tänker att ja, men då var det ju bra hästar, men det kanske var några hästar som inte var med också. Och i år tycker jag att det är riktigt bra. Alltså, vi har ju favoriten i Prix d'Amérique med. Horse Dream blev ju favorit där. Ett och någon som vann i fjol och så vidare. Så jag tycker att det är ett starkt startfält i år. Det är 8 inbjudna hittills. Men Jossan, vad är egentligen ett bra elitlopp då? Ja, men det är klart, det är ju alltså flera av de här vassaste hästarna som finns i världen. Sen tänker jag liksom att det är mycket som har ändrats också de senaste åren. Aven är hetare än någonsin. Det är mycket annat som det finns mycket värde i. Men det är klart, de absolut vassaste hästarna som möts, det är ju, i alla fall de som går att få tag på, som är rimliga att få dit. Sen är det ju så att vissa tränare är hetare än de andra. Det finns tränare som då har flera hästar som är aktuella för Elitloppet. Och det här diskuteras ju också. För några år sedan så gjorde man om då ekipagen, att det är ett ekipage. Det vill säga att en kusk får bara vara med i ett försök.
Mark Elias, han är en av dem som har debatterat det här på sociala medier på slutet. Han säger att det ska vara maximalt 2 hästar från samma stall i Elitloppet. En häst i varje hit och sedan för att säkerställa att stallkörning inte finns på kartan. Han tycker att till och med 2 hästar kan diskuteras. Vad tycker ni om det här? Jo, men det är klart att alltså liksom en, vad ska man säga, trovärdighetssynpunkt så finns det ju ett värde att diskutera det. Sen är det ju en klurig fråga. Det finns ju många som det skulle kunna gå utöver. Framförallt hästägarna då, som kan hamna i kläm. Om man tänker en sån som Daniel Rydén, vad tror ni han tänker om en sån sak? Jag tror inte att han hyllar det här lika som Mark Elias gör. Förståeliga skäl såklart. Och jag ser väl det som en fin tanke. Liksom, men det är svårt att se hur det ska funka i praktiken. Dels så blir det ju svårt för en sån som Rydén som är så duktig. Ska han begränsas? Sen om han har flera hästar så finns det ju risk att, som har hänt förut, att hästar skrivs över på andra tränare och att han ändå på något sätt får med dem i Elitloppet. Så att det är en klurig fråga att lösa, även om den såklart ska diskuteras. Och då nästa fråga, den ställer ju saker och ting på sin spets då, för om man nu vill ha de 16 bästa hästarna med i hela världen i Elitloppet, hur ska man gå tillväga då? Det är ju inte att begränsa då, för det finns ju tränare som har då flera Elitloppsaktuella hästar. Men så är det. Jag tänker en sak som har varit uppe på tapeten, det är det här med direktflyg från USA. Och jag pratade med Marcus Belander så sent som igår och han sa att ja, hade det funnits direktflyg så trodde i alla fall han att det hade kunnat komma vassa hästar från USA. Så det är en aspekt av det. Mm. Sen är det såklart, du nämnde att de har höjt priset i första priset i Elitloppet. Som jag tycker är bra. Sen går det alltid att höja mer. Dock så tror jag att det kommer krävas extrema summor för att få med de allra bästa. Att de ska välja bort aveln i någon mån för att vara med. Så att, jag tycker att det är väldigt svårt att få alla bästa. Oavsett vilket lopp det är. Oavsett om det är Premier League eller Elitloppet. Så att ja, det finns saker att göra men det är svårt att få alla dit oavsett tror jag. För det var ju så man resonerade från Solvallas håll i fjol när man höjde prissummorna. Nej, men nu ska man komma hit och tävla om pengarna. Man drog ner på andra saker, för jag menar, det finns ju inte obegränsat med resurser så. Och höja extremt mycket, det skulle inte, alltså inte räcka att höja från 5 till 6 miljoner till exempel. Nej, men vadå, alltså så här, få bort avelsbiten för en fransk häst också, så här, att det skulle kunna vara... Och problemet är också att en fransk häst, så kommer ju alltid Premier League vara det största. Och en sån som exempelvis Idaude Tillard, om de verkligen vill vinna Premier League så går de ju all in för det. Och för att få dem ändra sig där så tror jag kommer krävas väldigt mycket pengar. Mm. Så jag tycker att det har blivit bra effekt nu. Alltså 5 miljoner som har höjts till, och i år tycker jag att det är ett jättebra fält. Så att det har ju uppenbarligen givit effekt, tycker jag ändå. Mm. Jossan, 8 hästar är klara hittills. Vad tycker du om fältet så här långt? Men jag tycker det ser jätteintressant ut. Verkligen. Alltså, San Motör tidigt satte ju verkligen nivån, skulle jag säga. Ja, det gjorde du. Men sen, jag är ju extra exalterad över de här det franska intresset som är större än någonsin, skulle jag nästan säga. Mm. Ja, men verkligen. Vi hade ju Hayetonant, Horse Dream då, som var favorit i Premier League. Där bakom också Go On Boy som gick jättebra senast. Och jag misstänker också att Onek kommer bli inbjuden. Och de var ju 1, 2, 3, 4 nu i Frankrikes största lopp nyligen då, Prix de l'Atlantique. Så att det är inte dåligt. Det känns ju som Malmrot också har fått dit han har velat. De har gått bra de här hästarna som har fått tidiga inbjudningar. Mm. Det är väldigt få som har underpresterat. Så är det verkligen också. Jag om noll. Nej, men exakt. Så att det hjälper ju till givetvis. Och Malmrot har väl haft lite missflytt andra gånger tidigare, så att det är väl dags att han har lite flyt med det där också. Det hoppas vi. Ja. Och såg vi på listan där så ser ni att flaggorna där, det är då samma modell som Solvalla går efter, det vill säga där ägaren bor. Favoriterna till årets elitloppsseger enligt ATG.se är just nu Francesco Sett och San Motör. Båda två står i 5 gånger pengarna som vinnare. Det är 2 hästar som kanske är de i världen med högst kapacitet. Men för att jag ska tro på dem eller tro på någon häst som en förhandsfavorit till en sån här seger, så behöver man ha visat att man klarar de förutsättningar som man ställs inför. Och då bland annat att man kan gå 2 hit samma dag. Jag väljer därför att avstå Samotör och Francesco Sett i spel här på förtid. Jag lyfter istället fram Hail Mary som såg grym ut i sin årsdebut. Han har en lång vinter med tuff träning bakom sig. Såg som sagt väldigt fin ut när han vann. Han verkar vara där både fysiskt och psykiskt för dagen. Och han visade i fjol också att han klarar av att gå 2 hit samma dag.
Kort distans, perfekt för honom. Han är oen för positioner och det spelar ingen roll vilket spår han får i försöket heller. Jag tycker att 7,50 som han står i som vinnare och 2,50 på plats som ATG erbjuder är väldigt bra. Och därför blir den här veckans rekommendation att spela Hail Mary på förtidsspel till Elitloppet. Tackar vi Fredrik för det. Ja, han säger Hail Mary. Vad säger Jossan om det? Jo, men träningsrapporterna har ju låtit mycket bra på honom. Årsdebuten lovade gott, så absolut. Just träningsrapporterna, där har jag ju också hört en del att man är väldigt nöjda med hela vintern egentligen. Exakt, man trycker verkligen på det här att han har fått en hel vinterträning på sig nu utan skadbekymmer och sådär. Och att det verkligen talar för en nivåhöjning för Hail Mary. Vad tyckte du om årsdebuten? Mycket fin, mycket fin. Så, ja. Och det, såklart. Och det var första loppet. Hur mycket han går framåt nu och hur mycket kan han gå fram till sista helgen i maj? Så du såg inte Lindmans förslag? Det gör jag inte. Det gör han inte. Gör du det förresten, Jesus? Nej, jag tycker att det är ett vettigt argument för att han ska kunna vinna, absolut. Hur ska man tänka det här när det kommer till just fasta odds då? Ja, men just över förtid till Elitloppet så är det ju att som alltid med odds, man ska veta något som inte andra vet eller ha en annan vinkel på det hela. Just det här med att ja, men exempelvis Francesco sett, om man har sett honom att han ska gå ut någonstans eller råka veta det, att spela innan alla vet det. Sen en grej till där med exempelvis Don Fanucci sett. Han gjorde ju årsdebut här nyligen och var fin i den. Sjönk ju väldigt mycket odds efter årsdebuten. I min värld så kanske att ja, det var inte så mycket som ändras efter årsdebuten. Han slog Gunnar och Alexis Cubano och så sjönk han från säg 9 gånger till 6 gånger. Då kanske det är bättre läge att spela innan årsdebuten än att spela efter den. Ja, men det är väl så med fasta oddsen. Man ska vara precis som du säger. Ja, man ska veta något som ingen annan vet. Det är ju så med alla odds. Det är inte bara förtidsoddsen det är så. Men just att ha någon vinkel som man kanske tänker att ja, men det här vet inte alla. Och passa på att hugga då. Ja, vi har en tävling här i programmet också. Det handlar om 4 biljetter, eller 4 platser, på Bistron på Solvalla söndagen den 28 maj, Elitlopp söndagen. Riktigt bra biljetter. Och den tävlingen den pågår fram till och med 21 maj, det vill säga söndagen före när startlistorna görs klara till hela Elitloppshelgen. Och vi har vårt livesända lottningsprogram härifrån studion. Ni ska svara på 2 frågor i den här tävlingen och det ena är vem som vann det allra första Elitloppet 1952. 71 år sedan alltså. Sen vill vi att alla vinnare sedan dess så har ni ju såklart er egen favorit. Motivera! Och det är själva motiveringen som kommer att avgöra vem som vinner den här tävlingen. Så ta ifrån tårna när ni motiverar just er favoritvinnare i Elitloppets historia. För att vara med och tävla, då skickar ni in mejlet till elitloppet@travronden.se. Och som sagt, den pågår fram till 21 maj. Ja, favoritvinnare. Vi undrar vem han har som favoritvinnare i år. Kanske handlar det om San Motör som var den första hästen han bjöd in och som har varit en viktig pusselbit för Solvalla sportchef och Elitloppsgeneral Anders Malmroth. Vi tog ett snack med honom. Det är halvvägs till mål för Solvalla sportchef Anders Malmroth. Han är mer än nöjd med sina 8 Elitloppshästar och särskilt glad över intresset från Frankrike. Tränarna vill hit och sen är det upp till mig om jag tycker att de är nog bra eller inte. Och det är ju fantastiskt att vi kunde hamnat där. Vi höjde prissumman till 5 miljoner, är en del i det. Jag tror även att Etonants seger i fjol betyder väldigt mycket. Att de ser att deras häst som de hade funderingar kring, passar han på 1000 meters bana, hinner han med på 1600 meter. Han hade dåliga spår egentligen och kunde ändå vinna. För Elitloppets del och namn så tror jag det var väldigt viktigt och kul att Etonant vann i fjol. Däremot ser det inte ut att bli några deltagare från andra sidan Atlanten. Både Jojo B och Bella Berini som jag pratat om, som jag både trott och hoppats att tränarna skulle, och de har varit med på det, både Greg Wright och Nifty Norman har varit positiva och skulle vilja komma, men deras hästar har blivit slitna efter säsongen föregående år. Så det är en svår kombination att få till det där. En annan som saknas från Malmroths önskelista är Calgary Games. Calgary Games var ju drömhäst. Det finns ju 3 hästar som sticker ut lite grann över de andra i snacket. Och det är ju San Motör, Francesco Sett och Calgary Games. Och kunde man ha fått ihop alla dem så då hade det ju varit drömmen givetvis. Men nu är det som det är.
Han lyckades inte i Paris och man har valt avelsarbetet under den här perioden nu. Så att det är sådana saker som alltid kommer att inträffa. Men jag får vara glada för de som tävlar istället. Och San Motör kommer ju verkligen förgylla Elitloppet. Kanske får Francesco Sett också? Kan hoppas på det, verkligen. Han är ju med i startlista i alla fall nu, så att det är ju en signal. Så jag hoppas verkligen det. Men det inte heller jag har så lätt att få ut någonting av Daniel. Men det är klart att jag hoppas på det. Nu är det ju Anders Malmroth som bestämmer vilka som ska få de inbjudningar som finns kvar till Elitloppet. Men vi har ju såklart åsikter i den här panelen också. Så de fem hetaste hästarna har ni plockat fram. Och vi börjar med dig, Jossan, plats nummer fem. Ja, men precis. Då är det ju Joviality. En superspännande häst som har kommit till Sverige från USA. Har ju nu ett finallopp framför sig, men det är ju superspännande. Och vad finns det för chanser då att vi skulle kunna få se? För där pratar vi ju joker. Exakt, och om vi pratar om att vi vill ha den bästa, eller någon av de bästa från USA, så har vi henne där. Men hör man på snacket, det ser inte jätteljust ut. De är väldigt fokuserade på årgångsloppen. Hon har haft en tuff säsong i USA och sådär, startat mycket. Så tveksamt, men det hade varit jättekul. Andersström brukar ju annars vara väldigt sugen på Elitloppet. Exakt, vi kanske verkligen kan hoppas här på en uppvisning i Drottning Siljas pokal och så en plats till Elitloppet sen. Plats fyra har du. Exakt, Vernissage Griff. Han imponerade i lotterien här nyligen och på den prestationen och vad han har stått för tidigare så tycker jag att han ändå är en ganska given att bjuda in till Elitloppet. Och då har ju i sådana fall Gocciadoro redan två där då. Han har exakt Vivid Vice Ass och den. Mm. Exakt. Plats tre. Hail Mary har vi varit inne på här innan. Fina träningsrapporter från en vinter. Erik Adjesson var bedrövad förra året när han inte fick chansen där. Trodde att han skulle ha vunnit. Så ja, det är en jättespännande häst att se vart han står i år. Får Adjesson chansen i Elitloppet en gång till? Oh, jag vet inte, tveksamt. Han ska köra Joviality om hon är med. Så. Det var ett bra svar. Mm. Plats två har Jesus. Ja, Onek har jag som plats och jag tycker att han är väldigt given faktiskt. Han gick ju bra som trea i, Prix de l'Atlantique. Har ju tävlat på i Frankrike under hela vintern och visat att han tillhör eliten. Var riktigt bra även i de längre loppen, men jag tycker att han är lite sprinterbetonad. Och just 1600 meter och Solvalla snabba bana borde passa Onek väldigt, väldigt bra. Så att den tycker jag verkligen är given. Och det skulle innebära att då vi har då fyra fransmän. Precis, och det är inte fel. Nej, det är absolut inte fel. Och på plats nummer ett. Ja, Francesco Sett. Det är klart, vi vill ju se honom. Frågan är om vi får det, men det exakt. Vet ju bara hästen, om jag har förstått, tolkat det rätt. Ja, exakt. Det är hästen som vet om. Ja, exakt. Ja. Precis. Ska ju starta i Umeå, är det sagt. På Umeåker, Bert Johanssons minne där. Bara det är ju i alla fall ett gott tecken att han kommer ut i en startlista. Det var väl inte säkert på förhand att han skulle komma ut här under våren. Men att han är anmäld är ju ett steg i rätt riktning. Och jag har ju feeling för att han kommer starta. Sen kan det vara önsketänkande, men jag hoppas att det är det rätta. Härligt! Snacket är igång. Vi är inne i maj månad och då finns det väldigt få saker som vi bryr oss mer om än Elitloppet. Vi återkommer varje vecka. Varje torsdag morgon så kommer vi tillbaka här med äntligen Elitloppet fram till det. Plus då lottningsprogrammet den 21. I helgen är det ju som sagt då Paralympiatravet och San Motör kan ta vägen som flera andra har gjort tidigare. Det vill säga att vinna Olympia eller Paralympiatravet och sedan gå och vinna Elitloppet. Om vi räknar bakåt är det Ringo Starr Treb, Jidde Palema, Varenne, Copiad, Meadow Road och så Pershing som redan premiäråret 1979 visade vad skåpet skulle stå. Bernt Lindstedt, som vanligt född i andra par utvändigt, kunde bida sin tid medan den regerande mästaren Hadold Vivier manglade utvändigt om Finlands stora stolthet Skärm Assedal. Lindstedt väntade länge innan han in på upploppet fyrade av sin missil. Tvåa, Hadold Vivier, före Express Gaxe och Madison Avenue som delade på tredje priset. Programmet presenteras av
ATG.